Så här ser läget ut just nu när alla väljarbarometrar vägs samman av forskarna på Göteborgs universitet. Och det mest intressanta ser vi här. Moderaternas uppgång är bruten. Efter rader av kraftiga plussiffror i ett halvårstid noterar vi nu ett svagt minus för Moderaterna. Samtidigt som både Centerpartiet och SD ökar igen. Förmodligen tar de tillbaka väljare från Moderaterna. Och jämfört med valresultatet 2014 ser vi då att Socialdemokraterna är fortfarande en bra bit under valresultatet. Moderaterna ligger på nästan samma nivå som då. Centern och SD står på rejält plus. Miljöpartiet och KD har mycket stora problem. Blockmässigt är det ganska jämnt mellan de rödgröna och de borgerliga, med SD fortfarande som mycket stark vågmästare. Om detta blev valresultat så skulle då KD åka ur riksdagen, ni ser den svarta skylten där, och de sju partier som är kvar skulle dela på mandaten så här. Och att bilda en stark regering med de här siffrorna blir utomordentligt svårt. Ett alternativ som återigen lyfts fram av opinionsbildare är det här. Om Socialdemokraterna och Moderaterna kunde lägga stridsfrågorna åt sidan och samarbeta så skulle de komma upp i 189 mandat. En bra bit över de 175 som krävs för majoritet.